Hallo, Adam. Tja. Jag tänkte visa bara. Nu har jag ett keyboard hookat där. Jag tänkte visa hur jag kan kolla om den funkar på 12 volt. Så då har vi ju din pedal här. Och jag har mätt lite grann. Dina batterier här i, de mäter ungefär 8,5 volt. Om jag kollar här. Wap, wap. 8,7. Och så här låter ju pedalen på batteriernas spänning. Som är ungefär 17 volt just nu. För att batterierna är lite gamla. Clean signal. Och sen... låter det... ja. Det funkar. Men sen är det så att jag har en sån här snygg modul som man kan koppla på flera batterier, och sen så har den en 9 volts output här. Och jag tänkte testa, jag har mätt de här batterierna. De är ungefär 1,5, eller de ska vara 1,5 var. Men de är lite gamla, så de är inte riktigt det. Utan tillsammans så är de... still kanske. Tillsammans så är de här 3,4 volt är de. Så då det här batteriet är ungefär 8,6 tror jag. Så jag vill koppla lösta batteriet där på pedalen, och sen ska koppla på det här batteriet, så får vi ju 8,5 plus 4, 12,5 volt. Och då kan vi se om pedalen funkar. En bypass. Funkar bra på båda lägena. Det vill säga, den kan absolut funka på 12 volt i alla fall. Vi kan ju experimentera vidare. Koppla lösen där. Nu dör ju allt. Så kan man till exempel kolla om den funkar på... vi kan kolla om den funkar på 9 volt. Eller vi kan ta stegvis. Ta bort ett batteri. Då är vi nere på... kanske ska jag göra en liten skruv här. Sådär. Nu är vi nere på vadå? Ja, sitta. Då har vi 8,5 från ditt batteri plus 2,7. Men om du såg det. Då är vi nere på 11 volt. Se om den klarar det.
Det enda som läste lite på nätet så att det enda som händer är att den tappar lite headroom. Vad nu det betyder i sammanhanget. Men vi kan göra ett sista försök och det är att vi bara kort sluter de här ihop. Med någon liten metallbit. Till exempel den här. Kan man göra det på ett snyggt sätt. Yeah. That's what's up. Så. Det ser vårdslöst ut, men jag tror inte det är det. Men om de här är i kontakt nu så går de på bara 9 volt. Kan se om det funkar på det. Volt verkar faktiskt vara för lågt. Så här funkar den inte. Okej. Har vi lärt oss det. Men den funkar alltså på ända ner till 11 volt. Det är inget konstigt med det. Så slutsatsen är väl att det absolut borde gå bra att byta till exempel ett strömförsörjning som är, eller spänning på 12 volt, skulle jag tro. Här sätter jag på den här igen och då är vi nere på under 12. 11 typ. Återigen, bara för att visa. Verkar vara helt lätt. Så det borde gå. Slut från mig.